Som vi hämtade igår. Yes. Ja, så vi ska öppna lite grann nu. Så vi har lite pynt från förra året. Så vi tänkte att vi börjar med julen. Jul. Eller? Jag tror att vi bra för det. Okej, okay, jag vill inte börja. Okay. Ska vi tro första sluten eller? Jag tror det. So this is Christmas. Vi köpa trådlösa nu står det. Nej. Det var där, då blir Matti förbannad. Mm, baby. Café, wow. Vad gör? Okej, nu tänder vi en. Lamettan har man alltid sist. Just har ingen koll på vår historia. Jo, jag och Olle köper jättefina julkulor en gång om året. Vi köper en kula eller julgransprydnad om året som är lite lyckare. Så vi tänker att när vi är typ så här 40 så kommer vi att ha jättemånga fina julkulor och bara ha fina julkulor. Eller hur? Det var ju tanken. Skämtar du? Det är ju flera hundra på den här. Så hänger man upp dem så man tar en liten glas. Så hänger man upp dem. Men lägg av! Vad är det människor som har... Här är vår glitter. Det är så snyggt, tjockt glitter. Det är så jävla fult alltså med tjockt glitter. Det är så... Jag hatar tjockt glitter. Alltså man... Det här blir som fairy lights. Jag ska se. Varför skrattar du? Jag får kastning. Men baby! Sluta! Det här ser ju jävligt. Vadå för jävligt? Det var ju jättefint förra året. Vi hade inte lämnat det då. Jo, det hade vi. Massor. Nu ska vi tända. Så. Nu tänder vi en. Då måste vi släcka och sånt här. Okej, nu släcker vi. Nej, först nu stjärnan. Ja, ah, just det. Jag måste hänga upp den. Fin är vi. Nu släcker vi ljuset. Och skarvar vår krans. Nu ska vi tända granen. Inte det direkt på topp. Eli. Ja. Är du där? Mm. Den. Två. Tre. Nej. What's happening? Varför? Kan det vara att det är något ljus inte här? Fail. Jo. Tack för dig. Försök nummer två. Julen är här, Mille är här, Mille är här. Nej. Ska vi testa att ta en från en ljuslykta? Jag gjorde det, precis. Jaha. Nästa år ska vi nog testa ljuslingan innan vi tar dem. Vi måste gå och köpa en ny lampa. Vi måste gå och köpa en ny lampa. Vi måste ha. Vi går till stan nu och sen köper en ny lampa. Och sen håller vi tummarna att den här funkar. Fan, baby. Vi ses när vi kommer hem från stan, för då ska vi... Ja, men då ska vi testa med min lampa. Då ska vi testa med min lampa. Alltså, om den inte funkar, då kommer jag bara skrika rakt ut. Det kommer bara... Ja. Nu är vi hemma från stan, och nu ska vi köra försök nummer två. Julgran. Nu är vår julgran på plats och så här blev årets julgran.
Och det ser sjukt bra ut. Sjukt bra. Är du nöjd med granen, baby? Jag är riktigt nöjd. Det känns som att, om vi tar det här från början, bara när de sökte efter den här granen och hittade den, liksom kunde peka ut den. Det är ett massivt arbete som någon har lagt. Och det här är resultatet. Nu står den här klädd och belyst till fullo. Och dig. Du står för dekorationen. Jag står för granjakten. Det var allting för den här videon. Vi ses igen imorgon. Puss och kram. Puss och kram. Ja, just det.